Höger, höger, Patte, höger! Mannen! Höger dit, höger dit! Yeah.
Vänta, Elias, vänta, låt mig.
Hamse, kom mig! Ja, de kommer fram. Ser du? Han gör det hela tiden. Vi såg den här gången. Det är första gången jag var nära honom. Sex! Sex! Längd upp, va? Ja, skicka in den. Lägg in den. Jättebra,
Det kör, kör! Kör! Vänta, nu får vi inte! Astan, Elias! Jag har inte hela till alla.
Go!
Oh!
Yeah.